Den var bra. Ja, det var jävligt bra. Sista början innan tävlingen. Vi kommer inte smaka någon mer. Sista början i USA på restaurang. Sen är tävling. Sen är tävling. Och ikväll kommer Burger Beast och smaka din burger. Hur känns det? Oh, jag är jätterädd. Det borde du vara. Nu har det äntligen blivit dags att sätta Miami-burgaren. Vår recensent den här gången är Miamis största matbloggare. My name is Seth Gonzalez, but most people call me the Burger Beast. I love burgers, I write about burgers, I produce events about burgers. I go to sleep, I dream about burgers. One ingredient that should be on a Miami burger, real beef. The only real burger is a beef burger. Det enda jag kommer avslöja till dig just nu, i början, det är att det blir fläsk. Burger Beast ska få en fläskburgare. Nu kör vi! Jag har valt fläsk för att fläsk är så jäkla gött. Det är nästan lika gott som nötkött. Jag ska ge den där Burger Beast en riktig fläskburgare som man sent kommer glömma. En grej jag undrar. Ja? Den här färsen. Ja. Blir det annan konsistens, annan textur på den jämfört med ko? Det kommer det bli. Det kommer vara lite lösare, lite ljusare också. Det är karré och skuldra som jag ska mala. I den färsen så kommer jag ha ungefär 10% bacon också. Jag säger som jag alltid brukar säga, vem fan gillar inte bacon? Okej, fortsätt. Ja, nu kör vi här. Varför valde du fläsk? Nej, men jag tycker att Kuba är väldigt mycket fläsk. Så därför vill jag göra en fläskburgare. Jag har alltid velat ha gjort en fläskburgare. Speciellt när det sitter en kille som är en förståsigpåare, vet allt om burgare, så vill man ju verkligen göra en fläskburgare till honom. Men då, varför? För att knäppa honom på näsan? Eller nej, men han måste ju se någonting annorlunda. Nej, men jag gillar det. Jag tycker att det... Ska vi steka på den här rackaren då? Kör, bara kör. Det här kommer bli kanon. Bara öppna avokadon. Jag skojar mig också. Nej, men herregud, blodvite. Nu behöver jag plåster. Så. Jag älskar det. Jag älskar Miami. Mycket smaker. Det kommer vara en helt annan burgare än de jag gjort innan. Avokado. Ska jag blanda med lite vitlök. Love it. Och limejuice. Fresh. Grovt, pumpa runt det där. En glutta salt, lite tabasco kommer jag i också. Nu rostar vi brödet. Yes. Vanligt amerikanskt vitt hamburgerbröd. Utan sesamfrön, jag hatar sesamfrön. Under burgaren så har jag grillat paprikor. Och det kallas ju piquillos. It's very nice. Och så kommer det vara en sallad gjord på färsk koriander, bladpersilja, skivad schalotten, skivad chili, limezest och lite olivolja. Som är själva salladen i början. Lite så här. Alltså den är så fin. På El Mago de las Fritas. Boom! Jag orkar inte. Så har jag tagit deras friterad potatis. Det har jag aldrig någonsin tänkt att jag någonsin kommer att ha, men det kommer jag ha. That's it. That's my Miami burger. Fläsk, koriander, persilja, chili, lime, vitlök, avokado. Vad kan gå fel? Vilken burgare. Bam, baby! Bam! Bam! Alltså den här burgaren är så jävla fräsch. Den har hettan, den har salt, den har syra, den har allt. Till och med sötman har jag fått in från de grillade paprikorna. Det här är så jävla gott. Gå och hämta honom. Jag hämtar Gå bara och hämta beast. Honom. Du, Bring him in. Bring the beast in. Okay. Bring oraklet. Jag vill se han här i mitt kök. Jag är så jäkla nöjd med den här burgaren. Det har varit så jäkla bra, alltså. Det här borde ju folk göra mer hemma. Fläskburgare. Det är ju kanon.
Mr. Beast! How are you doing? How are you? Good, I'm excited. I'm excited too. Hi, I'm Johan. Burger Beast, ja, vilken jätte. Ja, han måste ju väga 250 kilo. Han äter några burgare den där killen. Jag tror han gillar den. Och gör han inte det så vet han inte vad han pratar om. There you go, sir. All right. Look at this thing. It's quite beautiful, It's beautiful. I almost don't want to hurt it. This is my Miami burger. Heard it. Go for it. Let me check down what's going on down here. Wow. I'll tell you what, I can tell that you have embraced Miami because this is a very Miami-style burger. Good. Okay, thank you. The flavors from the papitas, which remind me of a frita, avocado, of course. You know, that's big down here. It's great. It's a very good. If you were going to create a Miami burger, I think this would be it. Thank you. That's Miami for me. I have had pork burgers before. This is by far the best one I've probably ever had. The flavors are awesome, and they're right on to being just like Miami. Do I agree that it's a burger? No, it's not, I don't. In my mind, it's not a burger. It's still a great sandwich. You nailed it. Yeah, I nailed it. Good. And the flavors? Yes. They're nice? Perfect. Okay, thank you. Good. Thanks. Miami. Du är rätt svettig på flinten. Jag kan säga så här, jag är fan helt jävla väckt. Nej, jag är så trött. Nu är det ju, känns det som att urladdningen från hela resan kommer. Nästa vecka är det tävlingsvecka och då är det liksom, det finns ingen återvändo utan då måste Johan leverera en bra burgare. Men är du peppad inför tävlingen? Ska det bli kul? Ja, jag är superpeppad. Jag ska vinna, det är ju klart som fan. Det är klart att det känns att vi ska tävla. Ja, men tävlingsnerverna, de finns alltid där. Jag är alltid nervös när det gäller tävling. Jag tävlar i allt. Jag är helt sjukt manisk tävlare, det är helt galet. Jag älskar att tävla. Men du, Malin? Mm. Vet du var alla kriminella kockar hamnar? På din restaurang. Jag har ingen aning. I rätten. Yeah! Nästa vecka smäller det. Mot Kissimmee för World Food Championship. I det här köket, skojar du med mig? Men det här problem nu, eller? Ja, det kan man väl säga. Men en hel del jävligt trista hinder ställer till det för mig. Det här är ugnen. Är det en ugn? Japp. Oj, vad arg du är. Ja.